välkomna till The House Talk Show. Den andra i ordningen. Förra året hade vi ett intressant program med fina gäster. I år ska vi försöka toppa det. Jag heter Moa och det här är Kayla. Ni kan även följa The House på deras live på deras Instagram, The House Stockholm. Kvällens tema är talang. Första gången i stort sett alla gånger du kommer till The House, alltså hit, blir du matad med just det ordet, att du har det. Du har talang och det är därför The House finns. Först ut är en av de ansvariga för dessa kvällar. Välkommen upp, Jacqueline Claesson. Hej, hur känns det? Det känns väldigt bra faktiskt. Jag känner mig hemma här. Hur kom du få att bli volontär för The House? Jo, det var så att jag drömde om att få jobba med ungdomar och få inspirera ungdomar. Och så visste jag inte riktigt hur jag skulle ta mig till. Och sen så träffade jag på Josef Barkenbom, han som har startat The House. Och så började vi prata lite, om vad jag drömmer om och vad jag vill göra och sådär. Då sa han, ja men det är ju precis det jag gör på The House. Så kom jag hit och jag kände bara, här ska jag vara. Så det är på den vägen. Hur lång tid tog det innan du blev boss? Ja, inte lång tid alls. Nej, det tog väl typ ett år ungefär. Vad är det bästa med att arbeta med det här projektet? Jag tror att det är att få hänga med alla ungdomar. Det är så att när jag var i den där åldern så var det mycket grupperingar och man kunde bara hålla sig till sitt lilla gäng. Och om det var någon grupp som var lite annorlunda, då kunde man inte hänga med dem och sådär. Lite som i amerikanska high school-filmer, typ. När det är massa grupperingar om det är liksom förbjudet att gå över till en annan grupp eller prata med någon annan. Men nu känner jag liksom att nu får jag prata med alla ungdomar oavsett vad. Och det tycker jag är väldigt kul. Mm. Och sen så känner jag också att det här är ett väldigt roligt jobb. Vad vill ni få ut när ni hänger på skolorna? Ja, men vi är på skolor för att vi vill inte bara vara en ungdomsgård som är på ett ställe, utan vi vill vara på flera ställen och vi vill skapa en trygghet i samhället och att när ungdomar kommer hit så ska de verkligen känna sig trygga och de ska känna någon. Och sen gillar vi bara att hänga, bara göra god stämning och bara få släppa loss med ungdomar. Det är det vi gör. Ja. En stor applåd för Jacqueline. Över till Josef. Ja, och jag befinner mig här med ingen mindre än Mr. Soundtekniker. Det här är Isak Hansson. Han är en kämpe på The House. Isak, varför är du med och gör The House? Alltså vi är en kyrka som gör det här. Så jag är ju med i kyrkan och det är vårt ungdomsarbete. Så det är liksom, det är det vi gör. Så ungdomarna i kyrkan är med och skapar det här, eller hur? Och hur, vad är det du håller på med? Du står här nu med ljud och ljus och sådär. Hur kan det se ut en vanlig kväll? Alltså vi plockar ju fram, vi har Xbox här nere, sen så vi plockar ju fram allt som har med ljud, allt som har med teknik att göra. Så det är mycket fix, men jag tycker det är jättekul, jag brinner ju för teknik. Så det är, alltså man lär sig mycket av det också, det är det som är roliga. Kan vem som helst vara med? Självklart. Vad behöver man kunna för att vara med och hjälpa till liksom? Du behöver kunna prata och sen så lyssna lite, så fixar vi det. Prata bara, liksom, måste man kunna prata inför folk eller räcker det med att man bara kan säga hej och vara en normal person? Nej, bara vara en normal person, bara jag kan prata med dig så. Perfekt, då ska du signa upp med Isak nu. Över till scenen. Våra andra gäster är en duo. Gemensamt har de båda representerat Hammarby fotboll och P19-landslaget. En applåd för Dusan Jajic och Leo Bengtsson. Välkommen
Susanne, kapten för Fenixlandslaget, varför valde du Hammarby? Det var ett ganska enkelt val. Det är laget som har stått mig närmast hjärtat och de visade störst intresse för mig. Vilka klubbar har du provspelat för? Jag har varit i engelska Arsenal och italienska Atalanta. Och hur var det? Fantastiskt, det var en bra upplevelse. Leo, har du gjort samma resa till att vara i Hammarby A-lag? Som Dulle? Ja. Nej, jag har ju gått genom alla ungdomslag. Han kom ju från Haninge för 3 år sedan och gick direkt i A-laget. Jag jobbade mig upp genom ungdomslagen. Du gjorde för någon vecka sedan också en debut i Allsvenskan. Hur kändes det? Det kändes bra. Det var stort att få kliva in på nya Söderstadion inför Sveriges bästa publik. Vad är ditt starkaste fotbollsminne hittills? Det måste vara när jag avgjorde U21-derbyt mot Djurgården på vad heter det? Deras hemmaplan. Stadion. Vad ser ni själva om 5 år? Det är en svår fråga. I någon av de större ligorna förhoppningsvis. Ja, samma här. En stor applåd. The House är ju en ungdomsgård som drivs och av volontärer. Och den 18 maj så ska vi göra en gala kväll kallad för Generosity. Generosity betyder ju generositet. Och tack vare att vi kan vara här bygger på människors generositet. Att unga vuxna och vuxna är med här och hjälper till. Och att ungdomar är med här och hjälper till. Nu vill vi göra en jättespännande grej som jag vill inbjuda dig till. Nämligen den 18 maj klockan 8 tror jag. Jo, 8 till 10 så kommer vi ha en galakväll. Där vi bjuder in vuxna människor att komma och se vad vi gör på The House. Och vara med att hjälpa till att starta ett ungdomscenter i Bangkok. Ja, precis. Du hörde. Bangkok, Thailand. Det är nämligen så att det är en kyrka i Bangkok som vi känner. Som också vill starta en typ sån här ungdomsgård. Och hjälpa ungdomar att upptäcka och utveckla deras gåvor och talanger. Så den 18 maj klockan 8 så kan du komma hit oavsett vem du är. Och vara med och hjälpa oss att vara generösa. Att kunna starta en ungdomsgård i Bangkok alltså. Och hjälpa ungdomar där. Så det vill jag bjuda dig till. Så haka på det. Nu, över till scenen igen. Vi har fått frågor. Och då är det nervöst att spela inför en så stor publik? Nej, det skulle jag inte säga. Alltså i och med att de supportar hela tiden så det är bara kul tycker jag. Nej, det är som Leo säger. När man kommer ut på planen så släpper det mesta. Så det är bara, man spelar bara fotboll liksom. Det är inget speciellt. Vad är era största drömmar? Alla på scen. Ja, min största dröm det är väl att bli utlandsproffs i någon av de större ligorna. Ja, det är att lyckas i fotbollen och att, att komma ut i de större ligorna. Vem är era största fotbollsidoler? Eller idol? Min är Cristiano Ronaldo. Mm. Och min är Messi. Hur länge har ni spelat fotboll? Jag har spelat sedan jag var 6 år. Så det blir väl, 12 år? Ja, jag började när jag var 5 år gammal. Så det är 1 år längre än Leo. Vilket är drömlaget att spela i? Real Madrid. Barcelona. När insåg du att det här kommer du leva på? Alltså, lever på det jag är inte riktigt än, men jag är på god väg. Det är en svår fråga. Det beror på hur man vill leva och ja, man har en bit kvar att gå. Tack så mycket. Tack. Dags att stämma av med Josef ut på golvet. Varsågod Josef. Albin, vilken skola? Sturby skola. Härligt. Hur kommer det sig att du fick höra om The House? Eller hur fick du höra om The House? Mina kompisar är här, så de sa att jag skulle komma. Över till scenen. Om vi går från sportdelen av det här programmet så går vi vidare och kommer till kultur.
Det här är BQ. Välkommen. Tack så mycket. Du kom till The House strax innan påsklovet. Vad var ditt första intryck? Soft ställe. Skönt att vara här. Du presenteras som artist på våra posters. Berätta om din musik. Det är väl att jag har börjat rappa. Jag har rappat i 3 år. Och jag tog rappen seriöst tills min brorsa dog. Och då var det seriöst. Då släppte jag ut låtar. Och min musik, det är mest om livet. Om liksom allt som händer i mitt liv. Jag berättar om det i en text. Och sen jag har släppt en låt. Inte släppt så många låtar, men det är en låt som jag kört. Och den heter Kom hem på YouTube. Så om ni vill kolla på den, det är bara gå in och kolla. Ja, min musik är bra. Vårt tema är talang. Vad fick dig att tro på din talang? Det var väl min brorsa. Som, han var ganska stor rappare. Eyman Kabli, om ni vet. Det var han jag fick inspirationen av. Och så, det började därifrån. När han började rappa så körde jag också lite med han. Men jag tar lite extra seriöst nu. Hur ser du på framtiden? Inom musiken? Ja. Ja, det är väl... det är alltid en plan B. Skolan är alltid först såklart, men... om jag lyckas på rappen, jag fortsätter alltid musik liksom. Det har alltid varit mitt liv. Sen jag var liten, lyssnade bara på musik. Så, ja. I framtiden kanske en stor rappare. Kanske uppträdde flera ställen. Så där. Har du fått mycket stöttning av familj och vänner? Ja, mycket, mycket faktiskt. Jag har mina 2 bröder där uppe. Det var de som hjälpte till mycket med musiken. Jonas Gabriel Meskel och så Aywas. Och så också Jonas vänner. Ayman, Wahib och många andra fler. Men ja, det var familjen också. Det är mamma som stöttar mig. Min syster också speciellt. Ja. Men en stor shout out till Jonas som har hjälpt mig med musiken. Det var han som hjälpte mig med att komma hem låten. Så det är mycket stöttningar på hans sida också. Men familjen först alltid. Kommer du ihåg första sången du skrev och kom den till? Vad var budskapet? Första låten var väl Började från botten heter den. Inte släppt på YouTube såklart, men det var med min brorsa. Det var första gången jag skrev en text. Då han sa till mig, du ska sätta dig här. Jag sa att jag ville bli rappare. Så han sa, du ska sätta dig här, du ska skriva en text. Du får inte gå ut tills du har skrivit en text. Så jag skrev en text och tog ganska lång tid kan jag säga. Men det kändes bra efter. För vi fixade till den och det lät bra. Så det blev godkänd av han tror jag. Kayla har 6 snabba frågor till dig. Snabba frågor? Okej. Okay. Cola eller Fanta? Oj. Fanta. Pizza eller sallad? Pizza eller? Sallad. Mat, pizza. morgonmänniska eller nattmänniska? Eller så. Vad sa du? Alltså morgonmänniska eller nattmänniska? Typ. Morgonmänniska tror jag. Solsemester eller skidsemester? Solsemester, jag hatar vintern alltså. Jag ser vädret här ute, jag vill inte gå ut här. Är du hellre magsjuk än att ha brutit din lilltå? Är vi på sjukhus här? Okej. Och så är det en fråga. Magsjuk eller brutit din lilltå? Magsjuk, jag vill inte bryta några ben. Kan gå till mina uppträdande. Fredagsmys eller är du på The House? The House, men... ja, på kvällen så blir det fredagsmys. Det var dem. Det var dem, va? Och så har vi från Instagram, och då är det, vem är din största musikidol? Idol, min största musikidol... Det var min brorsa, men om vi ska säga nu levande så är det väl är det runt hela världen eller är det i Sverige? Ja, runt hela världen. Okej. Ska vi se. Meek Mill och Drake. Ja. Är dina texter mycket personliga? Ganska mycket. Bara sanning, livet. Tänker du på någon speciell tjej? Oj. Just nu håller jag mig till musiken faktiskt. Men om det händer, det händer. Inga problem.
Ja, det var alla frågor. Det var alla frågor, ja. Okej. Okay. En stor applåd. Tack så mycket. Tack, tack. Yes, tack, tack. Tack till alla som varit här och alla som har tittat. Kom ihåg, du har talang och det här tror på dig. Vi ses nästa fredag. Dags BBQ och med kom hem. Okej. Bara man gör det från hjärtat och gör det från innerst inne och verkligen säger vad man känner. Inte bara om hur det ska låta eller om det låter bra. Jag var hemma midnatt med min syra och min mor. Började höra massa rykten på nätet om storebror. De sa han blev knivhuggen, fatta. Kniv in genom ditt hjärta, fick mitt hjärta klappa. 23 december, det stämmer. Det är aldrig vi som bestämmer när vi ska gå eller sättet vi kommer gå. När det händer blir vi så små. På slutet på sjukhuset när mamma sa du var där. Svär, kändes som ett skämt. Tårkanalen paja, bror, snälla kom hem. Tror mig jag har väntat varje kväll sen den kvällen. På nätet var hon och svettig. Brorsan var vettig. Saker du hade rätt i om världen och vad det lett till. Du hann aldrig se 30. Du hann aldrig få barn, ingen bröllop, ingen konfetti. Vila pannan på mattan i rummet, vi alltid petty. Tänker på din dröm och sporten som du blev så festlig. Jag ska leva din dröm, i sporten jag ska bli bäst i. Kom hem min bror. Kom hem. Snälla kom hem till mig. Yeah. Jag väntar här och undrar var du är. Vad du är. Väntar, yeah. Tills dagen då vi ses. Okej. Och jag hoppas du är stolt för vad du ser. Det blev rätt på stationen. Någonstans på röda linjen. Midnatt före röda. Ni fattar kopplingen. Bitar börjar falla på plats som det är Lego. Din röst börjar banka i mitt huvud som ett eko. Du sa kvalitet kommer före CD-lappar. Du fick mig stå på scen och rappa serieklappa. Och ser om alla klappar när de ser mig rappa. Så jag gjorde en låt brorsan. Förlåt brorsan. Alla gånger du gav mig råd jag inte lyssnar på brorsan. Alla saker jag vill ta tillbaks. Göra om och göra rätt. Alla gånger som jag sårar mamma, pappa, syster, bror. Alla gånger som vi gapar, tjatar på min storebror. Saknaden är stor, mer än vad du tror. Men det är svårt, brorsan. Sitter och kollar på gamla album och foton när vi var små. Så jag ber igen, vänta bara på mig tills den dagen då vi ses igen. Kom hem min bror. Kom hem. Snälla kom hem till yeah. mig. Jag väntar här och undrar var du är. Vad du är. Väntar, yeah. Tills dagen då vi ses. Och jag hoppas du är stolt för vad du ser. Gamla bilder börjar dränkas i pölar av tårar. Alla minnen får mig börja och tänka och fråga. Tänk om vi var barn igen, vi var symbios. Jag tänker på det dagligen, tankarna går i lås. Bakingsen begravningen börjar bli svår att nås. Borta helt chockat hur jag börjar få psykos. Känns som mitt huvud bankar men finns ingen albidon. För dagen de grävde hålet, jag var inte redo då. Låt mig prata med din ny bror, låt mig säga hej då. Här är sista samtalet från en fan till en idol. Men innan vi lägger på. Sista ord från en stolt bror. En dag jag ska göra dig stolt bror. Kom hem min bror. Yeah. Snälla kom hem till mig. Jag väntar här och undrar var du är. Och jag väntar och jag längtar. Tills dagen då vi ses. Och jag hoppas du är stolt för vad du ser. Kom hem. Kom hem min bror. Tår kan alla paja bror, snälla kom hem. Snälla kom hem bror, snälla kom hem. Tår kan alla paja bror, snälla kom hem. Snälla kom hem bror, snälla kom hem. Tår kan alla paja bror, snälla kom hem. Snälla kom hem bror, snälla kom hem. Yeah. Oh. Tack så mycket, tack, tack. Tack så mycket, ha en bra dag.